Nu ska vi räkna ut procenten när vi gör någon jämförelse. Ofta gör man ju jämförelser och vi vet hur många procent mer eller hur många procent mindre färre någonting är. Och här har jag ett exempel på en jämförelse. Här har vi Gertrud som är 135 cm lång och Totte som är 147 cm lång. Och frågan är hur många procent längre är Totte än Gertrud? Igen, om du ska räkna ut en procent så är det fråga om en division. Där du i täljaren har delen och i nämnaren har hela. Så det gäller för dig att komma underfund med vad är det som är del och vad är det som är hel. Delen alltså, hur många procent längre? Så det är alltså delen är hur mycket längre är han? Så räkna först ut det. 147 cm minus 135 cm som är alltså 12 cm. Det är det som är skillnaden mellan deras längder. Och vad ska alltså då stå i nämnaren? Jo, vi jämför Totte med Gertrud. Vi jämför hans längd med Gertruds längd. Så hur många procent till är Tottes längd än Gertruds längd? Så i nämnaren är Gertruds längd. Alltså det som står efter ordet en. Värde på det så ska komma ner i nämnaren. För det är det man jämför med. Gertrud är 135 cm. Så hennes längd kommer i nämnaren. Ha gärna enheterna med. Och så räknar du ut att vad är förhållandet mellan de här talen i decimaltal. 12 dividerat med 135 blir 0,0888 och så vidare. Och igen med hela decimaler. Så ta två steg fram, ta vi kapar av där. 8 gör att vi avrundar uppåt, så ungefär 9%. Med andra ord, Totte är 9% längre än Gertrud. Fundera till lektionen att hur skulle det här ha blivit om vi skulle ha ställt frågan hur många procent kortare är Gertrud än Totte? Hur skulle det då ha blivit? Det vill säga, om man räknar, jämför olika det här, procentuella värden så ska du ha i täljaren, oberoende om någonting är frågan är större eller mindre. Så i täljaren har du vad är skillnaden mellan det här du jämför och i nämnaren har du det vi jämför med. Är alltså inte frågan ställd med ordet en? Så då ska du fundera om frågan så att du får ordet en. Så det som kommer efter en, det ska du ha nere i nämnaren. Lycka till med jämförelserna!